Hej och välkomna till Bed Wars. Välkomna, ska ni? Tar du ull? Fixar du ull? Jag fixar ull. Oj. Rätt över, fort som fan. Rätt över nu, rätt över. Oj ja. Diamant är på rätt över sidan där, rätt fram. Men jag ska du ställa in sängen eller? Nej, kör rätt fram bara. Gå rätt fram till diamanterna. Okej. Så tar jag random zingen. Ja, är det, går jag åt rätt håll? Rätt fram är det. Ja. Varför står det Diamond Upgrade 5 minuter här? Ja, får man det automatiskt då? Står det där? Men det är till höger där. Ja, det gör det, ja. Ja. Det gör man kanske, ja. Ja. Bra fråga. Ska jag stå här och samla lite diamanter, eller? Hälften vunnit. Ja, det kan du alla göra. Ja. Om du inte vill bygga över det till nästa. Ja, det är okej, väl jag. Kan jag göra? Oj. Kan du göra? Hoppas blocken räcker. Ja, vill du ha ett svärd? Ja. Hoppas jag har ingått sträck. Så. Aha, tackar! Fick du den? Ja. Oho, vad han slog mig. Fast nu har vi ju en väg. Nu har de en väg över till oss. Kom, här. Här har du. Ja, men döda han. Nej, men han sprang. Här. Jaha. Stanna. Tackar. Jag funderar på om jag skulle springa över och säga hej till den. Ja, gör gärna då. Jag köpte mining fatigue till basen. Ja, bra. Jag fick en emerald där. Ja, nice. En emerald. Vi behöver... Och en diamant. Hur var det man... Det där drop rate-grejen. Ja. Den är ju där någonstans. Två diamant. Jag har en. Ja, jag kommer då. Kasta något annat. Jag kastar de där två där. På andra sidan. Ja, jag tar dem. Diamant och emerald. Yes. Så springer jag bort hit. Och jag hämtar lite mer. Ja. Och vad du skulle vi uppgradera armor eller? Ja, varför inte? Vore det trevligt om du kunde droppa fortare med. Där. Ja. Nu fick du den. Jag fick ju inte. Emeralder har vi inte. Jo, jag fick protection på armorn. Var det det som hände? Ja, precis. Ah, okej. Ja. Sen behöver vi lite mera... Fan, 35 sekunder kvar till nästa emerald. Ja, det är saftigt alltså. Ja, det är ju det. En diamant? Nej. Mm, 10 sekunder. Nu kommer de efter dig där, tror jag. Då slår jag väl ihjäl dem. Där. Har du några diamanter så jag kan lägga typ... Jag behöver två diamanter. Ja, men okej, kom och ge mig den då. Så att du inte dör med den på. Ja, det är för sent. Fuck, softies. Han slog mig två gånger och jag dog. Tänk till nu. Nej, men jag fattar inte hur han kunde slå mig två gånger och jag dog. Han har diamantsvärd, du har ingen armor, punkt slut. Ja, visst armor. Nej, men du är protection 1 på hela armorn. Läder armor, ja. Ja. Ja, men han har diamantsvärd och säkert så har de uppgraderat sina vapen först de gjorde säkert. Vi ska också ha diamantsvärd. Kan du kolla vad det kostar? Ja, vi hade ju säkert haft det nu vid det här laget. Nu måste vi spela smart här. Ja, jag tappar en diamant. Inte själv. Ja, men då hade vi, det är 30 sekunder, vet du. Ja, ja. Men det kommer nya. För att få bättre vapen så måste vi ha 4 diamanter. För diamant. Mm-hmm. Får båda det då? Eller måste vi ha 8 diamanter? Nej, sen kostar 4 emeralder att köpa diamanter. Så vi måste ha emeralder också. Men sa du inte 8 diamanter nyss? 4 diamanter? Jo, för att uppgradera, ja. Ja. För att uppgradera sharpness på svärdet. Jaha. Du måste köpa diamantsvärdet med 4 emeralder. Okej, jag har 2. Och en diamant. Ska du köpa rustning kanske? Ja, jag har ingen järn eller något. Nej. Här, jag slänger lite guld och lite järn. Jag vet inte vad den rustningen kostar. Kolla vad det 40 kostar. 40 järn tror jag. Buy it. Hur mycket, vad ska vi köpa sen då? Ska vi lägga sharpness på svärdet eller ska vi ta uppgradera basen? Har du uppgradera basen? Ja. Tycker jag. Fan, sen jag skulle ha 2 guld till. Har du uppgraderat den där forge-grejen? Nej, jag kan göra det så. Nice. Ja, där fick jag. Tackar. It's a trap tar vi då. Blindness får de då. Ja.
Nu kommer det någon mot oss här. Om jag hoppar fram här. Jag har ingen vapen. Du måste fan ha ett vapen. Du har fått... Ja, men det försvann när jag dog. Av någon anledning. Ja. Trap triggered. Så, ja, men han fick blindness där. Var han här? Ja. Okej. Okay. Han is dead now. He's so dead, you know. Hur var det man uppgraderar vapnen då? 4 diamanter. Har du någon diamant? Nej, jag har inte. Jag lägger lite, lite skit i lådan. Lite skit i lådan. Lådan? Har vi en låda? Ja. Har vi lilla lådan? Vad stod det nu? Jag glömde vad det stod. 8 guld för järnsvärd. 8 guld. Jag har... fuck man. Jag har 4 emeralder. Jag kan köpa ett diamantsvärd då. Ja. Det kan du la. Har gjort. Ja. Så, nu har jag en emerald och en diamant. Jag vet inte vad kompasset är. Fruktigt, men okej. Hitta hem, va? Är det du som kommer där? Ja. Izami. Okej. Okay. Ska vi se. White team has been eliminated. Okej. Okay. Har du köpt armor nu? Ja, järn. Precis. Har jag köpt. Fundera på om vi skulle ta och bygga in den här lite. Sängen. Ja. Du kanske kan köpa andra block. Jag köpte trä precis. Aha. Se hur det går. Nu är det någon som vill komma här och ta den där diamanten. Jag ser det. Jag ser det. Han har bättre grejer än mig. Sugen. Han har bättre grejer än mig. Jag kom tillbaka då. Ja, för jag har fan 3 diamanter på mig, en emerald. Han har järnsvärd. Han är död. Han åkte ut, såg jag. He's dead. Fasen, jag behöver annat svärd. 8 guld, jag har 6 guld. Hade du diamanter? 3. Ja, men här en till då. Lägg sharpness på svärden då. Ja. Ja, det gör ju lite skillnad i alla fall. Så. Där fick jag 8 guld. Så, nu har jag järnsvärd. Very good. Har du, och du har armor. Ja. Very good. Järn. Järn armor. Skulle det vara bra med diamond pickaxe och sånt där, vet du? Så att man kan ta sig igenom deras mining fatigues grejer och så. Ja, precis. Och sen en shear typ för att ta sig igenom deras ull och sånt. Ja, jag nu skulle... Nu kommer någon där. Ja, han har diamant armor. Hur fan kan de få det så fort? Gif emerald, tack. Här kommer den. Ser du han? Ja. Jag står och lurar han lite här, så tar du han bakifrån då. Gör det. Hej, hej, hej! Woho! Fasen! Nej! Fuck, ni ramlade ner båda två, du. Ja, jäklar vad snett jag ramlade. Ja. 3 diamanter och 2 emeralder tappade. Och i mitt järnsvärd. Åh, jävlar, där kommer den. Här upp. Här upp. Han är nere. Nu har jag inget svärd längre igen. Du kan ta... Vad fan, nu står de ju här med diamantgrejer. Ja, men ja. Inte dö. Nej, men det gör väl ingenting. Nej, men då kommer du gå till mig. Ja, men jag respawnar ju direkt. Jag måste jävlas lite med dem. Ja. Jag måste jävlas med dem. Så, jag tog och hackade bort lite ull så länge. Jag har respawnat. Du, men du måste ta och fixa lite mer... fixa lite armor och fixa lite... Men armor har jag ju. Alltså, blir man inte av med den? Nej. Nej. Fixa lite, vad heter det? Nu har jag ett nytt svärd. Svärd, ja. Men. Alltså, jag får inte flytta på den i hotbar. Vad störande det är så. Vad kan vi köpa? Ingenting. Jo, den där kan vi köpa. Den tar vi. Regeneration i basen. Nej, den hade vi redan. Nej, jag tror att vi har köpt den faktiskt. Ja, det hade vi. Här står den, Nisse. Vi går över. Jag är bakom dig. 20 sekunder innan, så ska vi ta deras bas? Ja. Fast jag har bara träpickax. Men vi går över. Nej, vi måste ha yxa också, Softis, för de har trä där. Jaha. Vi tar bort deras ull här däremot. Kan man köpa? Kommer de nu? Ja. Han är död. Han är död. Så, nu har jag en diamant här. Jag sticker tillbaka. Det kommer en till. Kom med diamanten så sticker vi och köper någonting. Jag har ingen diamant. Nej. Jag har en emerald.
Han bakom mig. Han bakom mig. Han är här, ja. Vi puttar ut han. Så. Fan vad jag glömmer att man kan spamslå hela tiden. De blir av med saker. De blir av med saker varje gång de ramlar ut. Fattar ja, just det. Just det. 4 diamanter för Protection 2 Armor. Men jag behöver verktyg. 8 guld för en pickaxe. Ja, men jag säger köp en axe så tar vi deras trägrejer. Yxan kostar 12 guld. Det har jag precis. Ja, och i lådan ligger väl också, tror jag. Ja, det var med dem. Nu kommer jag de här, 2 pers. Fan, jag har så fort jävla... du kommer över här, se till att vi puttar ut dem. Jag har någon jävla sköld ibland. Nu kommer de båda två! Det kan de gott göra, här kommer de inte över. Nej. Vad sa jag? Head up! Han har 9 HP. Head up, nu sticker vi över. Men har inte de massa ull? De har 3, tror jag. Spring då. Så att vi inte blir i varandra. Akta! Ja, precis. Aj! Jag åkte ut. Det gjorde du då. Då var blindness där jag såg ju fan ingenting. Ah, jag kommer tillbaka då. Fasen, det var den yxan. Och svärdet igen. Jag har inte råd med något av det. Ja, men jag har 4 diamanter. Jag fick dem nu. Ja. Kan köpa någonting. Ja, gör det. Jag springer över lite snabbt. Jag tog ett stensvärd här. Vad ska vi köpa för dem då? Vi kan ju uppgradera våran armor med 4 diamanter. Ja. Ska vi göra det? Man skulle haft ett knockback-svärd. Så vi tål mer. Ja. Jo. Varför inte? Jag har 1 diamant och 3 emeralder. Ja, men köp blindness då. Vi har inte den. Nej, den försvinner varje gång någon... Det är ju en trap, vet du, så den försvinner varje gång någon går in i den. Aha, okej. Okay. Och det ligger emeralder där i. Så nu kan du köpa ett diamantsvärd om du... Vad är blindness? Vilken är där då? It's a trap där, 1 diamant. Du kan köpa ett diamantsvärd, men då får du spela lite safe, tror jag. Ja, finns knockback-pinne hade varit trevligt. Nu kommer det en snubbe här. Ja, jag är här. Åh jävlar, vad... Jag är bakom dig, backa. Nej, hur i helvete kunde jag dö? Jag vet inte. Hur i helvete kunde jag dö? What the fuck? Nu dör jag också. Nej, jag fick han precis, jag har 2 hjärtan. Backa tillbaks då, jag backade ju när jag hade hälften av livet. Ja. Det är som du vet. Som tur är så, jag drar på trappen igen. Gör det. Ja. Jag kommer tillbaka med lite diamanter här. Jag tror att han kommer bakom mig nu. Hur fasen är det man får bättre armor? Fan, jag behöver en emerald till för att göra diamantarmor. Alltså? Ja. Kommer du folk till nu eller? Ja. Fasen, jag skulle... Ja, jäklar, jag har ju inget svärd. Kostar det? Fel. 4 emeralder. Jag måste nästan ha ett svärd. Ja, jag har ju bara ett vanligt svärd. Så safea jag. Jag har ju bara ett vanligt svärd. Sten? Mm. Hjälp! Han stod där och tittade på mig igen. Frågan är om vi ska börja bygga oss utåt här. Snett över till den gula spas och ta dem från 2 håll. De vita var borta, vad sa du? Ja. Vad synd, för de var jämta oss. Dit hade vi kunnat gått. Det är 2 i pink. Så tills nu kommer jag. Vänta. Här. Nej, är du där redan? Jag sticker över till emeralderna. Jag kommer. Vänta, jag har köpt svärd åt dig. Vänta. Jag har ett svärd. Jag har ju ett stensvärd. Ja, men jag har köpt järnsvärd. Aha. Här. Är du bakom mig? Ja. Se till att inte de går till våran bas nu. Du stannar ju inte. Jag stannar. Fick du svärdet? Ja, jag fick svärdet. Se till att de inte kommer till våran bas. Om de är på väg till våran bas och hojta så kommer jag springandes. Ja. Oj, dra åt helvete. 4 emeralder låg där. Gjorde du? Ja.
Jag kommer ju dö innan jag kommer tillbaka, det förstår jag själv, men... Jag tar bort lite av deras bro här. Gör det. Det är väl lika bra. Jag tror inte vi har någon trap kvar igen heller. Nej. Jag är på väg tillbaks. Ja. Nej, här fick man inte placera block. Här fick man inte vara. Var du långt bort? Ja, jag är rätt långt bort faktiskt. Fanns det mer där borta eller? Ja, jag har 10 med alldeles. Akta nu, då kommer de mot dig. Ja, men... Ja, de tog med sig en Iron Golem. Ja. De tog med sig den. Det var ju ganska smart. Det var ju faktiskt ganska smart, ja. Fy fan, nu är det ingen i deras bas. Fast jag har ingen. Ska vi... Nej. Du är så jävla långt bort! Ja, jag vet inte vart jag är längre. Ja, men kolla här på kompassen. Där, ja. Den pekar väl på mig? Ser jag. Japp, jag ser dig. Nu går ju den gulas bas sönder. För det står den där och hugger, hackar. Vad i helvete? Kommer du eller? Just det där, jag sprang fel. Ja. Jag sprang till fel. Nu är det en gul här. Ja då, jag kommer bakom han. Ja, han har en motståndare. Han har lila laget bakom sig. Har han. Saftigt, jag har med mig 11 emeralder. Jag har en emerald, 6 diamanter. Och 4 diamanter. Nice. Ja, det var inte så tokigt. Ska vi se, uppgradera någonting här då. Vi kan uppgradera Golden Forge. Nej, skit igen. Har du diamant, svärd? Ja, det har jag. Det har jag. Köper lite endstone här. Kolla så inte de kommer bakom oss där. Ja, jag kollar. Jag bygger in sängen lite till. Ska vi köpa en golem eller? Vad kostar den? 150 iron. Ja, jag har köpt 2. Vi har mycket igen. Nej, det är någon här. Det är någon här. Det är någon här. Han sålde sängen. Fuck. Dead. Egentligen skulle vi haft en Iron Golem här alltså. Ja. Ska vi dra ut en Iron Golem här? Ja. Hade vi råd med 3? Det vore trevligt att ha liksom en varsin med sig. Fy fan, jag vet inte ens vilka som är kvar. Är det en ifrån Pink som är kvar eller? Vet inte. Jag köper en ny trap. Den där gröna där, Pink. Vad är det här då? 8 diamanter för att få protection 3. Oj, nu dör han ju. Vad gör du? Jag skulle inte sätta ut han. Sluta med det där. Nej, man ser inte hur mycket HP han har. Nej. Mining fatigue, den har vi va? Ja, det hade vi. Jag vet inte vart den sista är. Den sista... Gubben, spelaren. Okej. Okay. Är det inte rosa han är? End pink står det ju. Ja. Ska vi gå bort till Pink och döda han då? Här är han, här är han. Han samlar massa saker. Ska vi gå till hans bas och bara döda han? Ja, men vänta på mig då. Du är jättelångt före. Jag visste inte att det var så få kvar. Jag ser det knappt. Står han där? Jag tar bort hans bro. Han är på en annan basplattform. Jag tar bort bron dit nu. Han är borta på vita där. Ja. Jaha. Kom. Ja, jag är bakom. Nice. Fan, har du köpt diamantgrejer nu? Vänta nu, deras säng är ju borta. Det är bara han. Ja, men då går vi döda. Herregud. Ja, nu tog jag i och för sig bort. Ja, just det. Ja, men jag har block på bron. Mig. Bron. Vi vann! Det är så jävla bra på det här spelet! Second killer kom jag. Och du kom på third killer. Gjorde jag det? Oj, jäklar. Nej, GG på den där. GG. GG. Nej, hade inte. Nej, okej. Ja, men det där var inte så dumt. Oj, vad lång den matchen var. Den var jättelång den där matchen. Så att det får nog vara allt för idag faktiskt. På skärmen just nu ser ni 2 runda ikoner uppe i hörnen. Klicka på dem så prenumererar ni på våra kanaler. Och så finns det en video där ni kan kika in ifall ni känner för det. Så kommer vi att höras imorgon! Hej då! Hej då!